Alltså de som kommer hit till oss på mässan och vill prata med Konsumentverket, de pratar ju väldigt ofta om att det har varit problem i samband med att de har köpt hantverkstjänster. Och det är också därför som vi är här idag. Vi är här för att prata om en ny broschyr som vi har tagit fram där vi kan hjälpa konsumenter att lättare få sina avtal med hantverkarna att fungera bra. Vad ska man göra om man råkat ut för en? Ja, precis. Har man fått ett problem med en hantverkare och man märker att vi kommer inte överens? Det vanliga är ju naturligtvis att man får en diskussion och till slut så kommer man fram till hur man ska lösa tvisten. Men går det inte överhuvudtaget, då ska man börja med att vända sig till sin lokala konsumentvägledare. De allra flesta kommuner har konsumentvägledare och de kan hjälpa till med att reda i tvisten. Ibland tar de kontakt med företaget, ibland så hjälper de konsumenterna att formulera brev eller på annat sätt tipsa om hur man ska göra för att få rätt. Så ett kort tips. Ja, det vi trycker jättemycket på, det är ju att man ska teckna avtal. Det du kommer överens med hantverkaren om när ni pratar om uppdraget, skriv ner det. Se till att det blir dokumenterat. Hur dags ska han börja? När ska det vara färdigt? Hur mycket får det kosta? Vad ska ni göra om ni inte kommer överens? Allt sånt där måste man skriva ner så man kan titta på det i efterhand. Då blir det mycket lättare att undvika tvisterna.